Ja, men du står inte i böcker. Kan du inte berätta allting som du vet om dig själv? Jo, det kan jag väl. Men säg, var brukar ni hitta era megaterier nu för tiden då? Och finns det lika gott om pterodaktyler? Ja. Ja, visst är det? Ja. Det var väldigt vad ni blev tystlåtna. Ja. Men vad äter ni till frukost då? Vem ger er mat och sånt där då? Ja, vi får skinka och ägg och smörgåsar och sånt där. Ja. Det är mamma som ger oss det. Men vad är vad det nu heter för någonting? Finns det någon som får sånt till frukost? Ja, visst, naturligtvis. På min tid åt vi nästan alltid stekta pterodaktyler till frukost alltså. Väldigt goda var de, ja. Ni förstår, på den tiden fanns det massor av sandtroll och tidigt på månaderna gick folk ut och letade efter dem. Och när man hittade ett så fick man önska sig vad man ville. Och då önskade sig folk väldigt ofta en stekt pterodaktyl eller en kokt ichthyosaurier eller en soppa på plesiosaurier. Det var delikatesser. Så en massa kallstek de måste fått över. Nej, visst inte. För när solen gick ner så förvandlades allting som fanns kvar till sten. Jag har att sägas att idag än finns förstenade ben av megaterierna lite vartans. Hur såg det ut i världen då? Var det likadant som nu? Nej, inte alls. Där jag bodde var det nästan bara sand och det växte kol på träden och strandsnäckorna var nästan lika stora som kaffebrickor. Man kan hitta dem nu för tiden också, fast de har ju förvandlats till sten förstås. Vi sandtroll levde vid stranden på den tiden och barnen kom och byggde sandslott som vi fick bo i. Ja, det där är tusentals år sedan. Men jag har hört att barna fortfarande brukar bygga sandslott på stranden. Men varför slutar ni bo i sandslotten då? Ja, det var en sorglig historia. Ni förstår, de började bygga vallgravar runt slotten och så släppte de in vatten i dem. Och då blev vi så våta och förkylda och för det mesta så blev vi dåliga. Ja, på det viset blev det färre och färre sandtroll. Och när man någon gång hittar en av oss så önskar man sig alltid för mycket megaterier och sånt. Och åt så man blir sjuk av det. Blev du våt någon gång? Och förkyld? Ja då. En gång fick jag vatten på yttersta tippen av min mustasch. Jag känner av det än i fuktig väderlek. Men så fort solen hade torkat mustaschen smet jag längs stranden och grävde ett hus åt mig långt ner i den torra sanden. Och där har jag hållit till hela tiden. Ja, men så flyttade havet. Det drog sig tillbaka. Liksom. Nej, nu tänker jag inte berätta något mer.